vi se om vi har ljud här. God morgon, alla tappra som har trotsat regn och tidiga morgon den stunden här. Vi ska prata om tillväxtnåder och regeringens nya exportstrategi. Där blir också en regional satsning i Malmö eller Skåne. Men vi ska faktiskt börja också med själva begreppet tillgänglighet. Vi har en deltagare i debatten som inte hade möjlighet att närvara men som gör det via video. Det är Thomas Wolby som är vd för Copenhagen Airport, Malmös stora flygplats. Det är formellt en dansk flygplats, men få städer som Malmö har tillgång till en så stor internationell flygplats 15 minuter bort. Så vi betraktar den i Skåne som en svensk flygplats och dansk flygplats. När man pratar om Arlanda så kan det vara värt att notera storleksskillnaden. Det skiljer ett par miljoner passagerare mellan Kastrup och Arlanda. Men pratar vi utrikespassagerare så hade förra året Kastrup 6,9 miljoner fler utrikespassagerare än Arlanda som har mer fokus på inrikestrafik än vad Kastrup har. Men nu ska jag börja med filmen så jag hoppas att vi kan få igång Thomas Wolby uppe i hörnet här. Thomas är vd för den delvis privatägda flygplatsen. Där har vi dem, bra. För verksamheten när de ska etablera sig i området. Det är typiskt den andra viktigaste faktor för en utlandsverksamhet för att etablera sig i ett nytt land. Det är den tillgänglighet de har i det land. Och det är ju utan tvivel otroligt viktigt att lufthavnen är här. Så det är tillgänglighet i Sydsverige och övrigt också i Danmark till resten av världen. Från Københavns lufthavn kan man faktiskt nå 70% av hela världens BNP. Jag tror att vi är inne i en god fas. Tillgänglighet skapar växt. Lufthavnen har vuxit kraftigt över de senaste 5 år. Det skapar växt och arbetsplatser både i södra Sverige och i Danmark. Så vår utmaning är egentligen mer, hur kan vi säkra att den tillgänglighet som vi skapar internationellt, att den också blir vidareförd nationellt. Forstået på den måde, at når man laver lokal infrastruktur, så skal den lokale infrastruktur ikke kun være med til at servicere de lokale mobilitetsbehov, men skal lige så meget være med til at sikre, at den lokale mobilitet bliver ført videre ud i international tilgængelighed. Fordi det er det, der skaber jobs, det er det, der skaber vækst. Og derfor er det utrolig vigtigt for os, at jernbaner, motorveje, broer, timemodeller osv. er med til at sikre, at alle i regionen får en nem tilgang till resten av världen. Och det gör de via Københavns lufthavn. Jamen jag tänker att det vill vara helt naturligt att lägga ett exportcenter tätt på en stor och internationell lufthavn. Fordi det ligger ju det med exporten, där ska man kunna komma till och fra. Och det gäller både människor men också gravers frakt, som är en stor en viktig del av vår förvaltning. Och därför vill jag mena det var helt naturligt att det kom till att ligga för exempel i Malmö, väldigt tätt på lufthavnen. Och ett gott exempel på vad andra verksamheter gör i den förbindelse är IKEA som har placerat sitt hubhulscenter i Malmö. Och IKEA har alltså mer än 100.000 resande in och ut av Københavns lufthavn varje år. Ett kämpestort tal. Och det säger också något om hur viktig den tillgänglighet är för stora och vuxna verksamheter. Jag tror när det kommer till infrastruktur som ju i vid utsträckning är en offentlig uppgave, men en infrastruktur som ju i vid utsträckning servicerar ett affärsliv, ett näringsliv, så är den förbindelse olöslig och de två ting hänger olösligt samman. Och det är otroligt viktigt tror jag att politikerna lyssnar till affärslivet för i sista änden är det affärslivet som skapar växt och nya arbetsplatser och det är det vi kan med tillgänglighet och de avledda effekter av det. Så på det punkt där hänger politik och näringsliv olösligt samman. Det är så viktigt att det är en konstruktiv dialog som sörjer för att vi inte får fler regler och mer reglering än vi har brug för, men att vi får de planer från det offentliga system, från det politiska system som säkrar att vi kan skapa den växt som vi faktiskt riktigt gärna vill vara med till. Jag tänker att de ska vara uppmärksamma på att med den region vi kan skapa här i Sydsverige och Danmark, där kan vi skapa en region som komplementerar bägge lande riktigt, riktigt gott. Vi är i stand till att skapa en massa växt och en massa nya arbetsplatser, hvis vi gör det riktigt. Och det är inte kun arbetsplatser som skapas här i regionen, men det är arbetsplatser som vill skapas utanför regionen, både Danmark och i Sverige. Och
för att stötta upp om den region och den ekonomiska växt vi kan lave där. Där ska man tänka över både från nationell nivå och regional nivå. Vad är det som ska till? Hur kan vi samla, när vi talar tillgänglighetsmässigt, den här regionen omkring Københavns Lufthavn? För det är här vi kan skapa den internationella tillgänglighet. Det är det ingen andra steder i regionen vi kan. Och därför är det helt naturligt att tänka, hur kan vi så säkra en infrastruktur som gör att folk kan komma till både från den västliga delen av Danmark och från den östliga delen och norrliga delen av Sydsverige. Vi vet att tillgänglighet är avgörande för verksamheten när de ska etablera sig i området. Det är typiskt den andra viktigaste faktor för en utlandsverksamhet för att etablera sig i ett nytt land. Det är den tillgänglighet de har i det land. Då hälsar jag Katrin Stjernfeldt Jammeh välkommen. Du är kommunstyrelsens ordförande i Malmö, eller borgmästare som jag tror man säger, skulle säga i Danmark. Ja. Mm. Tillgänglighet, säger Thomas Wolby, är viktigt. Mm. Sedan Öresundsbron invigdes har mer än 50 huvudkontor, specialistkontor flyttat till Malmö, ofta motiverat med att man har närheten till en internationell storflygplats. Nu, ett av de senaste exemplen var Ikeas Hubhult, global mötesplats med över 1000 arbetstillfällen och planer på ett eget hotell för att hantera alla möten. De har över 1000 arbetstillfällen plus att de genererar arbetstillfällen i den bemärkelsen att de har flera tusen besökare i månaden. Mm. Och då själv planerar sitt hotell, men det skapar också ganska mycket runt omkring. Vilket ger också en arbetsmarknad för specialistfunktioner. Man behöver inte åka till Stockholm längre för att kunna göra karriär som kvalificerad ekonom eller företagsledare. Men hur vill du nyttja Malmös läge med den här unika tillgängligheten? Hur kan det användas för att få Malmös arbetslöshet att sjunka, tillväxten att öka? Jag tänker att vi vill nyttja och ytterligare ta vara på det läget vi har geografiskt. Och våra medskick alltid till nationell infrastrukturplanering till exempel är att alltid tänka att docka ihop Sverige med kontinenten och neråt. Egentligen är allt vi planerar. Så när vi diskuterar höghastighetståg, då säger vi stanna inte i Malmö, utan, eller just stanna i Malmö, men kör vidare till kontinenten. Nyttja att du planeras en Fehmarn Bält-förbindelse till exempel. Knyt ihop Sverige. Och någonstans i botten vill jag ha med som utgångsläge, för jag vet att frågan om Kastrup, Copenhagen Airport, i nationella diskussioner i Sverige ofta är lite kontroversiell, för man ställer Arlanda mot Kastrup och gör jämförelser. Men mitt medskick är då att tillväxt är inget nollsummespel. Och det som är bra för Skåne, Malmö och Öresundsregionen, det är också bra för Sverige och svensk tillväxt. Och vi har ett geografiskt läge som ju är unikt med närheten, men också liksom närheten till hela världen, inte minst via Kastrup. Och sen har vi en global befolkning som jag tycker att vi måste bli bättre på att se som den tillgång det faktiskt är. Med nätverk över hela världen, med språkkompetenser. Det talas ungefär 150 språk i Malmö. Och det är då lika många förgreningar, eller lite fler till och med. Det var en tillgång som IBM såg nyligen, ja. Både IKEA faktiskt har lyft fram den och IBM har lyft fram den för sitt beslut att välja just Malmö. Att man ser den här mångfalden som en tillgång. Och jag ser kanske generellt... Kanske ska nämna då att IBM sätter en utvecklingsavdelning i Malmö med 300 anställda, tror jag det är. Ja, deras nordiska kontor är det som förläggs till Malmö. Men... För att det finns en kompetens, en kreativitet i Malmös blandade befolkning och med universiteten omkring. Men generellt så tänker jag att vi är en tillväxtnod i den bemärkelsen att det skapas väldigt många jobb. Mm. Men vi har också en väldigt hög arbetslöshet. Och när vi tar fram en ny näringslivsstrategi nu så tittar vi hur kan vi koppla ihop arbetet för att faktiskt skapa fler jobb och bättre förutsättningar i Malmö och ta vara på den kompetensen som är hyggligt unik ändå. Mm. Men samtidigt så kan vi säga att Malmö har kluster, eller Skåne ska vi säga, med IT, mobilteknologi, läkemedel, livsmedel. Och nu ska vi få regionala exportcentra. Vad är det Malmö vill lyfta fram? Vad är det för nischer som är viktiga att få hjälp med där? Så den dialogen har vi delvis igång med näringslivet i Malmö just nu. Mm. Hur vi ska kunna hjälpa till att stötta olika nischer i olika kluster. Men det vi själva innan den här diskussionen och beslutet från regeringen kom själva har lyft fram, det är hur vi ska... Ja, vi har väldigt många små företag, framförallt små och medelstora, några stora. Och där så ser vi att vi har en tillgång som vi inte har tagit vara på i form av kontaktnäten. Vi vet att det finns många idéer
som inte har förädlats för att man kanske saknar kontaktnäten i Malmö, i Sverige. Man har inte kunskap om hur man får igång en verksamhet. Och det stödet kopplat till vilka möjligheter det finns ute är viktigt. Och då ska jag skicka de orden med. Så jag ska tacka dig för ögonblicket. Du kommer tillbaka om en stund. Och så bjuder vi upp Oskar Stenström som är statssekreterare hos EU-handelsminister Ann Linde. Och välkommen. Regeringen har en ny exportstrategi. Och lite som Katrin var inne på, är det viktigt med små och medelstora företag, tycker ni på den? Och ni ska då satsa på 6 regionala exportcentra, varav man har sagt ett i Malmö har man sagt muntligen, och sen i dokumentationen står det med Skåne, tror jag. Kan du berätta mer? Och vi vet att det inte är samma sak, Stockholm. Tack för inbjudan. Ja, men så här är det. Export är viktigt. Det är viktigt för Sverige. Men ska jag bara lite basfakta. Det är 50% av vår BNP, så hälften av det vi konsumerar på något sätt bygger på att vi också exporterar. Och 2015 var ett väldigt bra år. För första gången på många år så stod tillväxten i svensk ekonomi, stod exporten för en del av tillväxten. Under många år så har vi levt på att vi har kört skattesänkningar och vi har stimulerat vår konsumtion. Det var fullständigt nödvändigt under den tuffa tiden under finanskrisen. Men det är naturligtvis inte hållbart i det långa loppet. Vi måste producera saker i vårt land, tjänster och varor som vi exporterar för att kunna behålla vårt välstånd. Mm. Och där är Skåne och Malmöregionen viktig. Ni exporterar för drygt 150 miljarder kronor per år. Det ger er att ni ligger på tredje plats. Stockholm, Västsverige med sin tunga, lite större företag och industri ligger på andra plats. Och sen så kommer Skåne. Och ni har, precis som Katrin sa, många små och medelstora företag. Mm. Och själva klon i exportstrategin, det är att vi måste preppa oss bättre för framtiden så som världen ser ut. Hälften av världens tillväxt kommer ske i Asien. Vi behöver finnas mer längre bort helt enkelt där tillväxten sker. Och då måste vi också förbereda oss själva och de svenska företagen på att ta marknadsandelar på marknader som vi inte har varit vana vid. Och då behöver man lite mer hjälp. Mm. Och det är det som är en del av syftet med exportstrategin och då regionala tillväxtcenter. Nämligen att samla de aktörer som finns, statligt och privata. Och det kan se lite olika ut i de olika regionerna. Men rent konkret för ett företag, vad kan innebära ett regionalt exportcentra? Det betyder att när man då ska möta de som man kan få hjälp av, om det så är Tillväxtverket, om det så är att man behöver ett lån från Almi, stöd från kommunen, regionen, Business Sweden som är vårt gemensamma företag mellan stat och näringsliv, då ska man helt enkelt hitta rätt snabbare. Det har upplevts väldigt spretigt från företagen och det var ett starkt medskick från näringslivet att rensa upp i den här floran, gör det enklare. Och tanken är ju då när man kliver in där att vi har lite mottot, inte första samtalet rätt, men i alla fall andra. Okay. Man ska inte bli rundskickad, som är lite vanligt, utan man ska snabbare hitta till rätt ställe. Hur långsiktig är den här satsningen? För jag förstår att pengar finns egentligen bara avsatta för första året. Vad är tanken på längre sikt? Pengar för exportstrategin finns i 5 år. Ja. Det kostar 800 miljoner kronor mer. Ja. Men export, de här regionala centra var väl 1 år? Ja, men det är för att beslutet togs. De kommer absolut finnas. Det kan jag lova som ansvarig för det. Så att, men vi vill också se hur de ska fungera. Och som jag sa, de ska få fungera lite olika runt om i Sverige. För förutsättningarna är olika. Jag har stor respekt för det. Jag är lokalpolitiker från Skövde från första början. Jag ogillar starkt när man bestämmer sånt här just från personer som sitter i Stockholm. Mm. Utan det ska finnas en stor frihetsgrad. Och det är ju Tillväxtverket, en av myndigheterna som ligger under Näringsdepartementet då, som ansvarar just för den här hopsamlingen. Finns det några tydliga mål man ska uppnå med de här exportcentra? Ja, men det är just att göra enklare för näringslivet och samla de aktörer som redan finns. Vi ska helt enkelt kräma ut mer. Och sen så finns det ju konkreta mål i strategin som sådan, självfallet. Mm. Men de här exportcentra och alla de andra 22 åtgärderna i strategin syftar till samma sak. Men ni kommer inte, finns det några utvärderingstanke kring exportcentra eftersom det är 1 års finansiering att man ska se, har det fungerat första året? Vad är, det ansvarar ju Tillväxtverket för. Okej. Okay. Absolut. Och då kanske vi ska passa på att byta på scen. Du ska vara välkommen tillbaka strax igen. Och så ska vi hälsa Johanna SMY Paulin välkommen. Johanna. Du är programansvarig på Tillväxtverket. Ja, men precis. Det är. Jag jobbar med delvis den här frågan och delvis ett annat regeringsuppdrag som vi har fått. Superroliga uppdrag för oss. Men när vi pratade igår så sa du till mig, nej, vi ska inte
sköta det här. Vi ska starta upp och ni har ett ansvar i starten här. Mm. Kan du beskriva det lite bättre? Ja, men precis. Regeringen har ju, vad ska man säga, i sin strategi pekat ut att det här behövs för Sverige. Så här behöver vi gå fram. Så här behöver vi jobba. Och det är ju jättevälkommet och bra att ha en tydlig riktning framåt och insatser som sen supportar att vi ska komma dit. Sen har man med de här regionala exportcentra som är en del i exportstrategin bestämt att utifrån de regionala förutsättningarna så ska man få rigga det här stödet till företagen utifrån vad som fungerar bäst. Mm. Och det tror vi också är en väldigt, väldigt klok strategi eftersom det ser olika ut i landet och eftersom förutsättningarna är olika, eftersom liksom främjandesystemet, de som jobbar med företagen, ser också olika ut på olika delar. Så tanken är att Tillväxtverket som statlig myndighet, vi ska inte gå in och tala om att så här ska det se ut i Skåne eller så här ska det se ut i Västerbotten. Mm. Utan det gör Västerbotten och Skåne själva med vår hjälp. Så vi har ett uppdrag som faktiskt bara sträcker sig det här året att initiera, att samordna, att koordinera, att visa på behoven och att tillsammans processleda den här utvecklingen. Och det kan låta lite tråkigt, vi jobbar liksom mycket med systemen och hur ska det fungera runt företagen, men det är faktiskt så det behövs. Det finns många aktörer som vill väl och vill hjälpa till, men det behövs en samordning, det behövs att man ser varandra som samarbetspartners och inte konkurrenter. Det behövs att man ser den stora kakan av företag, att den kan bli större. Vi kan jobba tillsammans på ett mer effektivt sätt och på så vis så får vi resurser att utveckla nya tjänster riktade till företagen. För det finns väldigt många företag där ute som har potentialen men som kanske inte hittar in i systemen, precis som Oskar sa. Men du sa till mig också att du känner att ni kunde nyttjas ännu mer egentligen detta arbetet. Ja, men det vi har är ett ganska kortsiktigt uppdrag och det finns alltid risker med det. Det kommer liksom statliga pengar, det kommer ett år. Vi tillsätter en tycker vi då, stor och ganska smidig organisation som vill hjälpa till och få det här lite mer underifrån perspektivet. Men sen när det försvinner och vi har bara ett ettårigt uppdrag, det är bara det här året, så finns det ju en risk att man går tillbaka till business as usual. Det här var liksom en tillfällig insats, ett projekt i mängden så att säga. Men vi vill att det ska bli ett långsiktigt arbete framåt. Liksom, det ska ju vara en funktion som fungerar och att alla ska se nyttan av att vi arbetar på lite nya sätt för att nå nya målgrupper bland annat. Nu sa jag också att det kan komma upp pengar för fler år senare. Så att, är ni beredda? Har ni möjlighet att ställa upp och fortsätta flera år med att jobba parallellt? Ja, men självklart. Det vill vi jättegärna göra. Ja. Vi ser ju det här som en av våra grundarbeten. Vi jobbar för att stärka företagens konkurrenskraft och att fler företag blir internationella. För oss är det självklart. Så absolut, det skulle vara superkul. Och nu är det ett ganska stort samarbete. Ni ska nyttja Business Sweden som har ju kontaktnätet worldwide. Men ni ska jobba med Almi, ni ska jobba med Handelskammaren och sen är det Region Skåne som ska vara själva den man säger regionala parten och ansvariga. Och det finns många fler ska jag säga. Vi har ju CISP, alltså inkubatorer och science parks. Det finns väldigt många som jobbar med företag på olika sätt. Och det är klart att alla de ska, men där ser vi till exempel i Skåne att man har ju redan ett fantastiskt fint etablerat samarbete runt hur man jobbar och vart man ska någonstans. Region Skåne har ju länge haft ett regionalt utvecklingsansvar och sett internationalisering och företagsfrämjande som en del av det här. Mm. Så det ser vi som en stor fördel i hur det fungerar i Skåne. Skåne kan ju direkt gå in och börja titta vilka företag når vi, vilka når vi inte, var finns potentialen. Katrin pratade till exempel om hela den här internationella befolkningen som finns i Malmö. Det är en enorm potential att använda med språkkunskaper, med kulturella kunskaper, med affärskulturella kunskaper som behövs in. Mm. Så där kan ju Skåne liksom gå före och visa det här är sätt när man skulle kunna nyttja den här potentialen som sen de andra exportcentra också kunde ta efter. Har ni jobbat med liknande satsningar just att hjälpa små och medelstora företag tidigare? Ja, det är lite grann vad vi gör kan man säga. Vi har till exempel den här sajten verksamt.se. Ja. Men vad är det då om du ser era resultat tidigare? För det är ju intressant liksom att höra vad har man nått? Vad är det de behöver mest hjälp med? Ja, fast det är ju också någonting som man behöver prata om att alla företag har ju egentligen sina unika behov. Ja. Och då är det svårt att designa någon typ av generellt system där alla företag ska hitta in. Mm. Vi har verksam.se. Där kan man få hjälp med grundläggande information, vägledning, rådgivning. Och i relation till regionala exportcentret så tar vi också fram regionala verksam.se där man kan hitta in digitalt. För vi vet ju att många företag behöver dels kanske fysiska möten men även att kunna hitta information som
snabbt och lätt. Ja. Så det är väl en sak som vi gör. Vi tar fram verksam.se/utland där man ska kunna få hjälp och hitta rätt. Mm. Och sen de här regionala sidorna, det blir liksom verksam.se/Skåne då, där man ska kunna hitta in i främjandesystemet. Men kan man idag, ni har ju ett kontor vid Stortorget i Malmö. Mm. Kan man som småföretag traska in och säga så här, jag behöver hjälp? Ja, men det kan man absolut göra. Så ska man bli hänvisad rätt. Ja. Mm. Vad är de vanligaste frågorna ni får? Alltså det är ju jättesvårt att kunna säga. Det jag tycker, vi har en internationaliseringscheck som man kan söka. Och förra veckan var jag med och träffade 24 stycken företag i Linköping som ville ha den här hyfsat lilla checken för att kunna gå ut internationellt. Och det jag tycker är det ganska slående, det är att man inte riktigt har en strategi med sig in i arbetet. Utan man säger, vi måste ut på en marknad, vi måste ut, vi måste någonstans. Så det behövs liksom kompetens in i företaget att på ett affärsutvecklande mer strategiskt sätt se vilken marknad ska just vårt företag finnas på och varför. Var finns? Det kan vara Norge, men det skulle också kunna vara Dubai med en gång. Alltså, det ser så olika ut idag. Det traditionella främjandesystemet handlar ju mycket om att först ska du bli stor hemma, sen ska du gå till Norge, sen så ska du gå kanske till Tyskland och så växa så. Och för många företag så är det så. Men sen har vi de här unga globala företagen. De är liksom digitala. De har en global marknad från start. De har en smal nisch, men som går worldwide ganska snabbt. Och sen har vi en stor mängd företag som underleverantörer inom industrin till exempel. Deras marknad behöver också breddas. De är ju otroligt beroende av kanske ett stort företag som köper deras, just deras lilla del. Men de behöver ju också hitta fler ut på en större marknad. Hur ser du på strukturen i Skåne just? Näringslivsstrukturen? Ja, alltså det finns ju många här som kanske vet det bättre än mig. Men Skåne har ju en enorm variation i sitt näringsliv om man jämför med andra regioner. Skåne har traditionell industri, om vi kallar det så. Skåne har ju också den här unga kreativa sektorn som växer väldigt mycket. Så det går nästan inte att säga. Och det måste ju vara en jättestor utmaning för Region Skåne att kunna möta både de mer etablerade och traditionella behoven som finns. Och där är främjandesystemet ganska bra, ska jag säga. Men man är inte superduktig på att möta de här unga, snabba. Liksom. De söker sig inte in, utan de hittar rådgivning och vägledning någon annanstans. Och kan man få de här världen att mötas och arbeta tillsammans, så tror jag att man kan lära sig mycket. Så det är den här snabbt förändliga världen vi ska lära oss att möta lite mer, vandra då? Ja. Sen, du sa att det inte är säkert att det blir ett fysiskt kontor, en plats. Alltså hur kan det se ut om man får ett regionalt exportcenter? Ja, men precis. Det är faktiskt lite svårt för oss att säga. Och Tillväxtverket kommer heller inte gå till Region Skåne och säga så här, nu måste ni öppna det här kontoret. Det här måste Business Sweden och Exportrådet, alltså Business Sweden och Almi, alla ska flytta in här. Vi tror inte riktigt på den approachen. Det har man ganska mycket en uppförsbacke om man tror att staten kommer och säger så. Utan vi tänker att utifrån vad företagen i Skåne har för behov så får man organisera sig på ett sånt sätt som känns ändamålsenligt. Det viktigaste i det här skedet är att alla ska samarbeta på ett mycket tajtare sätt. Att man kan jobba med sin tjänsteutveckling, att man kan titta på företagens behov. För det är också det lite grann som saknas. Fin bild av Sveriges behov, fin bild av liksom Skånes behov. Men också, vad har företagen egentligen för behov? Hur mycket vet vi om det? Om man börjar titta så finns det inte så mycket. Det finns väldigt många utredningar och kartläggningar om hur ser det statliga främjandet ut. Men det finns inte jättemycket om vad har egentligen ett företag för verkligt behov när man ska ut i världen. Så det här handlar om ett bra sätt att egentligen lära känna företagen och näringslivet lite bättre också? Ja, men jag tänker det. Och då supportar man ju också den satsningen av vad Sverige behöver göra. Att det blir ett mer av ett underifrån perspektiv. Och så vet vi ju att exempelvis Region Skåne är vana vid att jobba när man har haft ett regionalt utvecklingsansvar länge. Det ser inte riktigt likadant ut i hela landet. Och där kan man nog lära mycket av varandra, tror vi. Och också det tror vi kan vara Tillväxtverkets roll. Att försöka visa på hur man jobbar på olika delar och sen försöka ta in dem i ett större sammanhang. Sen har Malmö en utmaning med integration. Och en möjlighet, men absolut en utmaning. Precis, som du säger, möjlighet. För då är det IBM så till exempel att det finns en talang, det finns en helt kompetens som är global. Ja, men det är ju precis. Har ni tittat på det perspektivet? Vi tittar på det perspektivet lite grann. Och vi har liksom lite olika sådana typer av projekt nu. Det kommer vara ett av våra liksom prioriterade områden just runt det här med att utnyttja möjligheten som inflödet av människor och den internationella liksom communityn ger oss. Så det är definitivt någonting som vi ser att kanske finns bäst förutsättningar att utveckla tillsammans med regionalt exportcentra i just Skåne, Malmö. Det låter jättespännande. Det är superspännande.
då ska vi kanske passa på att bjuda upp resten av gänget och be Katrin och Oskar komma tillbaka. Och inte minst be Per Trydding som är vice vd i Handelskammaren och Håkan Wiversson som är vd i Swerock i PF-sfären men också är ordförande i FC Rosengård. Inte minst. Vi blir lite förvånad för vi ligger för en gångs skull lite tidigt i programmet. Ni har varit snabba talare här. Och Håkan, hur ser du att ett regionalt exportcenter kan lyfta Malmö? Du har ju två stora engagemang, dels som företagsledare men också FC Rosengård. Och du pratade med mig igår om att vikten av att lyfta hela Malmö och se inte bara på företagen utan att det här skapar jobb, att skapa en bra, ett bra samhälle. Nej, men för mig är det ett samhällsbyggande, en helhet. Liksom det, vi vet att det är många som ska flytta in och vi behöver skapa förutsättningar för det. Vi behöver säkerställa liksom i den tillväxten som är att de som kommer hit ska då ha möjligheter. Och det är så väl på arbete med fritid och med familj så man bygger ihop helheten här. Det är väldigt viktigt för oss tror jag att diskutera och få med det. Det viktiga är också det vi hör, det är en hög arbetslöshet idag. Vi hör att det är många nationaliteter, men då är det också viktigt att veta att vi behöver kvalificerade arbeten, men vi behöver också enkla arbeten. Så vi behöver hela spännvidden. Därför är det viktigt, tror jag, att vi har en dialog, inte bara formella möten, utan jag tror ibland tror jag idéerna kläcks vid de informella mötena, att man hittar idéer och ger utrymme för det. För jag tror att kraften, potentialen finns där, men se till att skapa tid att diskutera mellan politiker och näringsliv är otroligt viktigt. Och nu här innan vi går på scen så berättar du lite glatt om FC Rosengård och hur många jobb som skapas i det nätverket kring. Ja, jag har ju förmånen då att vara med i FC Rosengård och leda verksamheten där. Och vi har startat ett projekt som heter Boost. Och via det projektet så slussar vi ut 300 ungdomar i arbete varje år. Otroligt viktigt för oss som förening att kunna ta tillvara på förebilder i vår förening som kan få ungdomar berätta vad är det att gå från där jag är, att sätta mål och att sen komma ut och lyckas i livet. Sen kan du lyckas på olika nivåer. Några vi har i världsstjärnor men andra är ju liksom på en annan nivå, men just det arbetssättet då. Och den metodik då vi har i FC Rosengård att ta in ungdomar, att de har sina coacher, mentala tränare kan man väl egentligen säga då, som följer dem och guidar dem i livet tills de är ett arbete. Det är imponerande. Och vi har alltså ett utfall att av 50% som kommer till oss, de går ut i arbete efter 4 månader. Det är imponerande. Och att en idrottsförening, fotbollsförening tar ansvar för att slussa ut 300 om året. Tänk om alla föreningar hade gjort det. Det är imponerande. Ja, tack. Per Trydding, ni i Handelskammaren har också en viktig roll i det här regionala exportcentret. Ja. Vad kommer er roll vara? Hur kommer ni jobba för att lyfta fram företagen? Jag tror det är en jätteviktig observation här att det finns inte en exportstrategi. Nej. Och det blir mer och mer diversifierat hur det går till. Jag satt till exempel på ett japanskt företag. De exporterar på en enda kanal, Amazon.com. Och det går jättebra. Det är en strategi. En annan strategi kan vara att det börjar med en importstrategi som slutar med i handel. Så jag tror det är otroligt viktigt att inse det, nummer ett. Och nummer två är också, som också sa så här, att företag har olika kontaktnät. En del litar väldigt mycket på sin revisor och då blir det revisorn som rullar upp exportstrategin och de har jättemycket kompetens i många av de här konsultorganisationerna. Så det måste man liksom tänka på att hela vegetationen finns. Sen tycker jag det är jättebra att den offentliga sektorn samlar sina resurser och får mer koordinerad strategi för det. Och där är det naturligtvis så att där kan ju alla hjälpa till att pitcha in och se hur vi klackar in i varandra på de olika sätt. Och det innebär att egentligen samhälle och näringsliv ska både fokusera på att lära känna varandra bättre, lite som du var inne på också. Ja, bara det är ju en jätteviktig grej, va? Att börja där. När du lyssnar på detta, Katrin, det känns ju ganska mycket entusiasm kring det hela. Ja, men jag känner att det finns en samsyn kring att det finns en potential idag som vi inte har tagit vara på. Och just det här att förenkla och underlätta. Jag kan säga när vi var med, när vi drog igång Uppstart Malmö och Tillväxt Malmö. Ingången där var från början att vi såg att man alltid, eller man gjorde bedömning att många gånger var det finansiering som saknades. Och sen så i själva verket visar sig att många gånger behöver man liksom komma åt just klokskapen från en revisor, hur man jobbar med en affärsplan och att det behöver finnas många vägar att få den stöden och hjälpen. Jag funderar lite här
på just företagens olika behov och hur företag som börjar i liten skala sen snabbt kan växa och exportera. Candy People i Malmö besökte jag nyligen. Jätteintressant besök och gått från att vara en liten godisleverantör till en stor global leverantör. Och det nästan häftigaste under besöket var när jag tittade på den här kartan där man har satt nålar för alla länder man exporterar till. Och den, där är ju ingen systematik i den. Det var liksom små städer på en kontinent, stora städer på en annan. Absolut ingen struktur i den. Och då hade vi ett resonemang om hur den liksom strategin hade sett ut. Och då byggde den väldigt mycket på nätverk, gamla kurskamrater från universitetet. Ja, men där känner jag den som lovade att hjälpa mig med det. Och sen har man fått upp en modell för det. Och det är ju naturligtvis häftigt att se hur man kan ta vara på personliga nätverk över hela världen. Och där tror vi har jättemycket faktiskt att kunna pusha. Och där har Malmö resurs. Och du, Lika. Det där är också en otroligt underskattad och busbra strategi. Det är utbildningssystemen. Det finns få grejer som är en bättre exportmotor än ett riktigt bra universitet. Och i synnerhet om du plockar in studenter som studerar utifrån någon termin. När man bondar i 20-årsåldern på universiteten, då bygger man informella organisationer. Och de står för otroligt mycket export. De borde skriva en avhandling om det för att befästa det. Men så är jag övertygad om att det fungerar. Så som vi också nu i vuxen ålder fick göra här i Almedalen, bygga nätverk. Men du nickar belåtet, Oskar, när du hör alla prata här. Hur... mellan det lokala politiken och det lokala näringslivet. Och det är så vi också valt att jobba på central nivå. Visst, vi utvärderar, men det viktigaste är ju att när vi använder våra gemensamma skatteresurser att det också används på ett sätt som företagen har användning till. Och jag brukar alltid säga, och vi säger ofta, jag, Mikael Damberg och Ann Linde som jag nu jobbar för, att om det inte fungerar, ja, då är vi beredda att göra om. Det är ingen idé att vi satsar de här extra resurserna om det är så att det inte fungerar. Men satsningen från vår sida är långsiktig. Det kan man höra från statsministern igår som pratar om export och industri och att vi satsar mer medel på det. Det är vårt sätt att visa ledarskap inom våran strategi. Katrin? Jag måste fundera lite. Det finns ju ytterligare sätt, företräder jag en större offentlig organisation, hur man kan främja en produktutveckling som sen kan också bidra till en ökad export. Och man lyfter fram Orbital System där till exempel, som ju också började i liten skala, utvecklade en dusch med någon rymdteknik som innebär en energieffektivisering. Jag tror att man sparar ner till 20% av energin drar man och använder 10% vatten i ganska slutna duschsystem. Där började man utveckla den produkten på ett LSS-boende hos oss och på ett kallbadhus. Och sen nu ser man att ja, men den stora marknaden finns inte i Sverige. Även om vi har problem med vattentillgången på vissa håll i Sverige nu, så har vi generellt sett en bra vattentillgång. Och där går man in på marknader där priset på vatten och tillgången på vatten är, priset är högt och tillgången låg. Och det är också en helt, och där tänker jag att vi kan hjälpa sig åt att skapa förutsättningar för produktutvecklingen, hur vi upphandlar, hur vi bjuder in. Och det som kallas lite innovationsupphandling. Precis. Och kan du? Jag tror det är bra att vi har diskuterat företag och möjligheter, men jag tror också det är viktigt att vi pratar individer. För att det finns individer, det är de som ändå ska bygga företag. Och det finns otroligt mycket entreprenörande i jättemånga som vi inte plockar fram. Och den entreprenörandan tror jag är viktigt att vi stimulerar så att vi synliggör individer, får fram dem, visar vägarna. För där är ju idag, många idag finns i företag och de jobbar med sina grejer. Men ska du få fram nytänkandet och den nya kraften, visa individerna vägarna att nå framgång. Och därför är förebilder viktigt. Hur gör ni i PEB-koncernen? Vi gör ju lite olika grejer med vår egen PEB-skola där vi tar ansvar för de som har det väldigt svårt. Det är inte alla som vill gå i skola hela livet, utan då kan du efter årskurs 9 komma till oss och gå en mer yrkesinriktad väg. Men vi har också de som är lite bättre begåvade, då tar vi dem i trainee-program och annat.
Vi tar in några som liksom de går i princip sidan om olika roller, praktik och träna. Och då får just individen en känsla av att han är behövd och sen får de bygga vidare. Och det är viktigt också med dem att prata liksom lite längre mål, inte bara att du ska ha jobb för dagen utan vad vill du på sikt. Och där tror jag i hela Malmö stad, alltså går man ut i Rosengård, går ut i stadsdelen där och pratar med individer, så där är människor som vill men de vet inte hur. Och det tror jag där är mycket att hämta. Oskar, när ni tog fram exportstrategin och tankarna, läser man texten så handlar mycket om företag, små och medelstora företag. Men hur har resonemanget varit just kring individerna, att lyfta människorna i det här kreativa tankesättet? Det finns en tanke kring det också. Själva grundmottot på näringsdepartementet som vi jobbar efter var skapa, växa, exportera. Och det vi pratar om här, exportera, det är ju slutprodukten. Det är när man har en tjänst eller en vara och då kommer de åtgärderna in. Men på skapa och växa nivån så finns det ju helt andra typer av insatser såklart. Och det börjar ju i individen, det är fullständigt självklart. Mm. Och det är ju utbildningar, inte minst yrkeshögskolan som är byggt ut, högskolan. Men också den satsning som görs på lärare från första början. Jag ska bara säga att vi jobbar också med att ta tillvara på de nya personer som kommer till vårt land. Och vi har varit, tycker jag, mer framgångsrika än vad ryktet gör oss förtjänt. Så också för den svenska skolan. Om man tittar på vad som händer under kriget i Irak och alla de iraker och inte minst kurder som kom till Sverige och inte minst i Södertälje. Alltså det finns ju få andra länder som har haft direktlinjer från sin huvudstad till Kirkuk, till Sulaymaniyah, till Erbil. Och det är kluster som byggdes upp med just handel mellan individer. Och det skedde faktiskt med väldigt litet stöd från både kommun, regionalt och från stat. Så att det finns en enorm kraft i de här nätverken om de rätta förutsättningarna, det vill säga fred och ekonomi finns på plats. Mm. Johanna? Jag tänker också på det här som att internationella företag etableras i Malmö. Det innebär ju också att ett antal personer kommer in och jobbar i en internationell miljö på ett affärsmässigt sätt i ett stort företag. Och det ger ju också erfarenheter som man sen tar med sig vidare in i nästa anställning. Att man blir väldigt duktig på att finnas i den typen av affärsmässig miljö. Och det tror jag inte man ska förringa heller. Så det är ju också superviktigt. Och sen där stora företag. Vi har ju några stora företag i Sverige som kan mycket mer samarbeta med de små, lite snabbare, agila företagen. Och på så vis skapar vi mer av win-win. Och det är också någonting som jag tror att man kan titta på mer och försöka mer systematiskt utveckla runt de här regionala exportcentren så småningom. Mm. Håkan, du också? Ja, jag tycker det vi har varit inne på är viktigt är att vi tillsammans bygger samhället. Och jag har ju förmånen att jobba i hela Sverige och jobba i hela Norge då. Och jag får ge en eloge till Malmö. Vi har en väldigt bra informell dialog och även en formell dialog. Men jag tror i den informella dialogen mellan Malmö stad och oss, då väcker vi nya tankar, nya idéer. Men vi skapar också relationer och band där vi ser att vi har en gemensam målbild och vi tillsammans ska bygga det här. Då blir det en extra kraft. Så till politiker och alla som sitter i de olika rollerna, närma er de som verkar i området så mycket ni kan. Vi vet ni är väldigt upptagna i väldigt mycket, men att närheten kanske kan byggas mer kraft och hjälpa varandra om vi har en gemensam målbild. Mm. Och Malmö stad är väldigt bra förebild tycker jag jämfört med många andra städer. Vad är din bild, Per? Du jobbar med många företag och organiserar det. Ja, men vi ser ju internationalisering som någonting som genomsyrar allt så att säga. Och man kan säga att exportrådgivning i bemärkelsen hur får jag en kredit? Det är liksom en superliten nischad pyttebit i hela pusslet. Alltså ta Öresundsregionen, hela idén med den är att tänka bort att det finns en gräns. Du ska inte märka att vi exporterar så att säga. Alla de här som pendlar över Öresundsbron, vad de gör i nationalekonomisk bemärkelse är att de exporterar en tjänst och sen åker de hem på natten. Så det är ju jättemycket export, flera miljarder export som vi inte kallar export. Jag tror det är med 4 miljarder tjänade Malmöborna i Köpenhamn för ett par år sedan. Så hade det varit ett företag, hade det ju varit ett av de största företagen. Och det tror jag är viktigt att internationalisering blir någonting som genomsyrar liksom alla saker som man gör. För då får man igång de här Södertälje-nätverken som du pratar om. För folk, släpper man loss folk och träffas så blir de helt galna. Då börjar de byta idéer och bli kreativa och bygga handelsrelationer av sig själva i stort sett. Va? Sen måste man ju stötta så att det måste finnas fred, de här basförutsättningarna med fred, bra kompetens och så.
Katrin, nu har man Södertälje-nätverken. När pratar vi om Malmö-nätverken? När får vi igång? För det blir lätt att vi pratar om det som en problemintegration. Och vi pratar här egentligen om att det är en tillgång, att det är en styrka. Hur får man igång den sortens nätverk och att vi kan dra nytta av kompetensen? Alltså jag även om det inte omnämns här, så tänker jag att det finns väldigt många nätverk som stöttar och hjälper varandra, som är väldigt engagerade och som är väldigt kreativa. Så att även om vi pratar om att ta vara på den potential som vi inte har gjort, så är det ju massor att bygga på, nätverk som redan är på plats. Så det finns många bra exempel på det, tänker jag. Vi har i Handelskammaren till exempel ett trade network. Det finns en typ av tjänst på många företag som liksom sköter pappersexercisen med export. När man ska utanför Europa så är det en tullgräns. Och då måste man hantera lite pappersarbete helt enkelt kring det där, va? Och lite större företag har ju då personer som sköter bara det. Sådana har vi nätverk för exempel. Man lär av andra hur jobbar man med det. Det är ganska, och de träffas liksom 6 gånger om året. Vi har ett par stycken olika. Så det är ett exempel på hur man kan jobba. Omfattar de nätverken? Man säger hela Malmös företagande? Ja, det är faktiskt hela Skåne, Sydsverige. Märker ni av på Tillväxtverket här, som man säger Södertälje-modellen, att man får de breda nätverken? Hur ser ni er verksamhet? Ja, men ja, det märker vi, och det finns på olika sätt, men det är kanske inte alltid man har gjort liksom, vad ska man säga, en teoretisk modell runt det, och jag vet inte heller hur väl det funkar, för precis som allting annat sånt här som växer upp och beroende av personliga relationer på något vis, så måste det finnas och tillåtas se olika ut. Jag önskar att vi kunde säga så här, alla ska införa en Södertälje-modell, sen har vi löst integrationen. Jag tror inte vad ni märkt av i ert dagliga arbete, för ni är ju verkligen, ni är en barometer som kan se vilka ringer till er, vilka är inne på hemsidorna, vilka frågor får ni. Jag kan inte säga att det i användandet på verksam.se till exempel syns att just Södertälje har ett nätverk runt. Men vi märker ju ett ökande intresse. Man märker, det är ju också konjunkturberoende, men också beroende på arbetslöshet. En del människor är ju liksom levebrödsföretagare och startar eget för att man inte har några andra alternativ egentligen. Andra människor har en fantastisk affärsidé. Det finns ju hela spannet, men det är klart, i tider när många människor står liksom utanför arbetsmarknaden, så är det fler som söker information om hur man startar och driver företag. Så är det ju. Per? Jag tar ett annat exempel kring det här med till exempel utbildning kan bli exportstrategi. En sak som man inte får lära sig i något utbildningssystem i Sverige är försäljning. Du kan läsa på handelshögskolor och lära dig allt om branding, marknadssegmentering och statistisk analys. Men du lär dig ingenting om försäljning, inte en minut. Och när sen man kommer ut i ett företag så förväntas man sälja. Man vet inte hur man ska bete sig. Va? Det där är en sån där grej som vi måste ta tag i. Så vi har ju tillsammans med Region Skåne nu satsat på Ekonomikskolan Lund på forskning kring försäljning. Så att de också sen ska kunna så småningom ha utbildning i försäljning. Och det är ju liksom direkt export man tänker på då. Ett litet land. Man blir bara stor på ett sätt, och det är att gå utland. Så de måste liksom in, inom parentes, export eller försäljning. Va? Så de måste integreras i DNA till massa med sådana här grejer. Det är jättespännande. Men du är också inne på ett grannland, Danmark, som är känt för att vara duktiga säljare, duktiga marknadsförare. Och du nämnde tidigare hur man ser Öresund som gemensam strategi, hur man jobbar ihop. Hur är det tänkt man får det, Oskar? Alltså, når den här strategin att man kan jobba lite över gränsen så att vi får med Kastrup, vi får med den danska sidan av Öresund? Jo, men jag tror, och det var Katrin som sa det, det ena ger det andra på något sätt. Det är bra att det finns lite konkurrens mellan Arlanda och Kastrup. Ja. Det är sunt och det är bra, det triggar båda. Och det gynnar både Sverige och Danmark. Hela idén med exportstrategin är egentligen att vi ska handla mer långt där borta, som jag var inne på. 70% av vår handel är just på den inre marknaden. Och nu kommer det vara ännu lite mer bubbligt just på den inre marknaden efter Brexit. Så det är något vi kommer att få hantera. Det kommer också påverka Öresundsregionen, och det är ju mitt medskick till er att det behöver ni fundera på, för att vi behöver fundera på det på alla de sätt. Men när det växer i Malmö växer det i Köpenhamn och vice versa. Att jobba med gränshinder däremellan. Nu har vi jobbat mycket med att sätta upp gränshinder de senaste åren, som vi naturligtvis inte är lyckliga över. Och det har en direkt effekt för alla av oss som har testat att åka över bron de senaste månaderna. Men är själva regelverket i exportstrategin sånt att det är lite flexibelt, eller har en väldigt tydlig landgräns? Om ett bolag plötsligt sitter på Kastrup men kanske jobbar i Skåne, eller ett skånskt bolag sitter i Malmö men kanske har sin huvudverksamhet på andra sidan. Finns det möjligheter att få hjälp i de fallen också?
Ja, alltså, det är ganska intressant. När vi åker på våra exportresor så är det oftast nordiska företag med. För att vi jobbar i globala värdekedjor, så det finns ingen klar gräns. När Danske Bank är med oss i Teheran så är vi bara glada för vi vet att de sourcar personal från Sverige och de finansierar svenska företagslösningar. Så att vi ser absolut samnordiskt eller till och med på den inre marknaden hur det gynnar oss. Okej, här. Alltså inom Greater Copenhagen kan man ju tänka sig tala med delegationsresor som faktiskt funkar ganska bra, åtminstone om man gör dem på rätt sätt. Mm. Där kan man ju absolut poola resurser med Köpenhamnsregionen. Till exempel för att få upp tillräckligt många företag i en bransch så att det blir lönt att träffa en delegation överhuvudtaget. Va? Sådana saker är lite så här, där finns det mer, mycket mer att göra på de punkterna. Så jag tror som sagt, tänk bort gränserna så mycket som möjligt. Här, va? Sen kan det vara så, om någon lagtekniskt skäl att offentlig peng från Sverige har svårt att träffa en italienare och sådär av sådana skäl. Men bortsett från det så ska vi tänka så mycket internationellt som möjligt. Katrin? Jag tänker, här har vi har ju ett samarbete över sundet mellan kommunerna och regionerna som handlar både om hur vi marknadsför oss som en gemensam sammanhållen region, men som också handlar om hur vi liksom lyfter och tar vara på kraften som finns inom olika starka kluster, hur vi liksom för ihop arbetsmarknaden blir välfungerande. Och där har ju vi efterlyst det finns en dansk huvudstadsstrategi. Jag efterlyser inte specifikt en huvudstadsstrategi i Sverige, men jag efterlyser en Öresundsstrategi. Och många gånger handlar det om att vi uppfattar emellanåt att man ser den där landsgränsen som så väldigt liksom, den är så uppenbar. Man slutar tänka vid landsgränsen i många frågor där vi liksom ser att vi är för små om vi inte liksom använder oss av hela arbetsmarknadsregionen. Och där handlar det både om att se hur vi kan liksom synliggöra oss gemensamt, tänka ihop infrastrukturen, ta fasta på värdet från Fehmarn Bält-förbindelsen när den kommer på plats, hur vi tänker om infrastruktursatsningar och så. Så den finns där fysiskt, men för oss vill vi ha bort den både fysiskt och mentalt. Mm. Håkan? Vi bygger ett samhälle idag, men kanske än viktigare att vi bygger ett samhälle för imorgon. Och då tror jag det är viktigt att vi låter ungdomar mötas i olika forum över gränserna. Och det kan vara via föreningsliv, det kan vara på andra delar. Så de skapar de här relationerna och rör sig över bron på något sätt. För en dag kommer de att sitta i näringslivet och jobba. Och har vi då redan då öppnat upp de här kulturerna mot varandra, då har vi kommit otroligt långt tidigt. Mm. Så jag tror liksom där är mer att göra även vid sidan om näringslivet för att brygga ihop detta till en region med otroligt möjligheter med export. Mm. Jag tänker också att när det hos individen finns en vana att röra sig i ett mer gränslöst perspektiv, då blir ju inte steget att bedriva handel eller importera eller så lika stort. Liksom. Så där tänker jag att Öresundsregionen måste ha en stor fördel i att man är van att tänka bort gränsen. Liksom. Jo, det är en spännande region. Men Katrin, hur mycket skolsamarbete, man nu ska vänja de unga vid att få kontakten över, hur mycket skolsamarbete har ni i Malmö med den danska sidan? Så vi har haft ganska mycket så här bilateralt samarbete med Köpenhamn. Och en del har handlat om elevsamarbete, skolsamarbete. En del har handlat om att vi utbildar för att man ska kunna ta jobben med de kvalifikationer som krävs på andra sidan. Och då finns det ett gemensamt arbete med skolorna kring det, kring kompetenskraven och så vidare. Men det finns ju ett utbyte direkt. Vi har dessutom väldigt många tvåspråkiga, dansk-svenskspråkiga, som bor i Malmö och har haft undervisning på det här. Hela den här för att få det ihop. Samtidigt som jag ser mig lite oro på att det är rätt många unga danskar och svenskar som inte längre kan det andra språket lika bra som förr. Man har lite tappat den språkkompetensen som fanns förr. Många pratar idag engelska som man inte hörde i samma utsträckning tidigare. Så där är lite att jobba på den. Du har, Katrin, berättat om behovet av en nationell Öresundsstrategi. Det har du hört några gånger tidigare. Hur tar ni fasta på det på regeringsnivå? Jag vet jag faktiskt inte, så jag får lämna till mina gamla kompisar på näringsdepartementet nu när jag är på UD. Det är framförallt med näringsdepartementet dialogen är just nu. Så önskar de lycka till. Men det som jag har speciellt frågorna, du måste ha diskussioner om. Det som jag är speciellt intresserad av just nu, det är ju det som sker kring ESS och Max 4. För om det
Jag tror att på den här mikronivån så är vi duktiga. Man tar sig fram, småföretagen tar sig upp och vi ser att det händer. Så inte, ja, det är inga jätteproblem att lösa helt enkelt. Men när det gäller våra större insatser som är väldigt kostsamma och det vi vet att vi är lite sämre i Sverige jämfört med andra, det är att utnyttja resursen. Och det här handlar ju mångt och mycket av stora offentliga upphandlingar av varor och tjänster. Det vi ser att svenska företag tar alldeles för liten andel. Där är Danmark som nation och som svenska, som danska företag duktigare. Det handlar om FN-upphandling, det handlar om stora upphandlingar på EU-nivå och på världsnivå. Så där är vi och scoutar lite vad danskarna gör. Vi tar till exempel bara 0,18% av den globala FN-upphandlingen. Danmark ligger över 2%. Trots att vi per capita ligger långt över Danmark, så vi är stora. Vi ska berätta för publiken att Danmark då också har byggt en hel FN-by i Köpenhamn så att de ser det till hjälper att till på de siffrorna. Absolut. Så att det finns stora satsningar på den delen. Ja. Och det är också ett sätt att, ja, som vi behöver titta på helt enkelt, att ta stora organisationer. Och nu när ett land verkar lämna oss i EU, ja, då behöver vi snabbt vara ute och titta på vilka stora både företag och myndigheter finns det faktiskt i Storbritannien som skulle kunna komma till Öresundsregionen. Det är den typen av inspel som vi är bekänt av på regeringen för att kunna jobba ihop med er. Mm. Per? Men det där, båda de här sakerna är intressant med internationella myndigheter. För där är Malmö helt perfekt för att lägga sådana som jag tänker på europeiska exempelvis. Va? Mm. Just för att man kan stå lite grann med benet i två marknader. Och därmed får man liksom i sitt DNA också insikter om gränsproblematik och så vidare som blir viktigt för sådana myndigheter. Men när vi pratar om ESS så är det en annan sak som jag tror vi borde ta tag i. Och det är ju det faktum att det kommer att komma väldigt många kvalificerade forskare till regionen. De kommer att sitta där och jobba ett antal veckor och månader. De kommer att få idéer. De måste vi ju hjälpa dem. Vi ska göra det lätt för dem att förverkliga de idéerna här i Lund eller Malmö. Exempelvis skulle man kunna tänka att man hade en skunk work fund där man kunde söka mindre belopp för att starta upp företag oavsett från vilket land man kom. Så länge man gör det liksom här. Och se till att det fanns stödkrag och sånt kring det. Där tror vi skulle kunna plocka upp kanske inte så många idéer varje år, men de kommer finnas här liksom i 20 år. Va? Mm. Så där har vi en sån här straffsparksgrej som vi borde ta tag i. Finns det medel till det, den nya strategin? Ja, det finns på mobilitet finns det absolut, men det vi vet just nu det är att vi har för få som stannar. Jag tror faktiskt att Tinder är den app som funkar bäst. Alltså, lättast att stanna det är att man blir kär i någon i Sverige under tiden som man faktiskt är och jobbar. Och det är då man rotar sig. Men vi behöver absolut bli bättre på det och vi behöver kanske bli lite billigare på skattesidan, på expertskattesidan. Men framförallt så bör vi ta kortare tid för de företag och organisationer som vill få in just den högkvalificerade arbetskraften. Men det är bara att erkänna. Här ligger vi efter just nu, just för att vi har ett väldigt hårt tryck på den myndigheten som sköter detta. Men du är också inne på det här mänskliga perspektivet, att även kärleken, även personerna är oerhört viktiga. Ja, men det är number one för att stanna i Sverige. Ja. Så är det. Jag bor hälsa. Okay. Jag tänkte att det blir dags att avrunda här. Det känns härligt, för det var ganska mycket entusiasm från er. Det känns som att det är möjligheter och att Skåne ligger ganska bra till. Om du skulle få önska något av exportstrategin och regionala exportcenter, tänk var en kan få. Vad önskar du mest? Vad ska vara viktigast för dig? För mig är det väl viktigast att man ser att det finns en långsiktighet i det här. Och att man också börjar jobba mer underifrån. Att jobba utifrån små och medelstora företag. Mm. Och det kräver sitt. Liksom. Så det är väl det jag skulle önska, att man också för in ett företagsperspektiv tydligare i det. Katrin? Jag tilltalas av det resonemanget kring att man faktiskt ska ta vara på de lokala förutsättningarna och inte göra allting lika överallt. Och kopplar man ihop det med en Öresundsstrategi på bredden så tror jag att vi har jättebra förutsättningar framåt. Per? Vi kan väl bli världsledande i utbildning av exportsäljare då, så kan vi se till att ta hand om de här forskarna som kommer till ESS under 20 år. Håkan, ska en sån här satsning ligga med centrum ute i Rosengård plötsligt för att man inte alltid ska åka in till stan, eller hur ska man tänka för att få... Rosengård är stan, sorry. Ja, men det är rätt. Men centrum ska man säga. Det är 2 kilometer bara från centrum plötsligt, det är cykelväg till. Mm. Men vi gör flest saker inne i centrum då tyvärr.
Det finns ju kommunala cyklar till och med. Ja. Nej, men för mig är det ett individperspektiv, så oavsett var du bor i den här delen så är det ju viktigt att man ska göra det så bra som möjligt för dem som är där givetvis. Ja. Men för mig är ändå en fortsatt det viktigaste, det är att egentligen att politiker och näringsliv har en gemensam målbild, för då kommer vi kunna säga wow, vi vill detta, vi vill bygga detta samhälle, och då får vi en otrolig kraft om alla springer mot samma mål. Och nu, Oskar, nu får du sista ordet här. Ja, skönt. Nej, om jag får önska eller hoppas någonting, det är ju att ni i Skåne, Malmö, tar för er. Sverige är allt för mycket storstad Stockholms centrerat. Det kan jag säga som Skövdebor och har verkat länge i Göteborg. Det är allt för många av de företag som åker med på våra exportresor och satsningar som har sin bas i Stockholm. Vi ser det när vi gör slagningar på postnummer, var de är reggade. Det ger inte alltid hela bilden. Men nu har vi 22 åtgärder. Ni vet vad vi pysslar med. Se till att teama upp med alla de myndigheter som är med i det som vi kallar för Team Sweden och ställ helt enkelt krav. Då kommer det bli enklare att vi också får ut export i hela landet. För det behöver vi. Och det är inte bara i Malmö då, utan det är verkligen hela regionen. För jag tror det är egentligen där det stora problemet finns. Det låter jättespännande. Ska vi se, är det någon i publiken som vill passa på att ställa frågor nu? Eller... Då kan ni annars passa på efteråt här. Nu har ni en intressant panel. Passa på att hugga tag i dem lite, för att det är en unik chans att få prata vidare lite. Men stort tack till att ni ställde upp. Jätteintressant samtal, och framförallt tycker jag den värme och mänskliga engagemang ni har här. För det känns att då kommer det hända någonting. Och tack till publiken.